Genom besvärliga bergsmassiv slingrar sig jordens största byggnadsverk. Ut med den 900 mil långa kinesiska muren reser sig tusentals vakttorn. Men hur lyckades man bygga den legendariska muren? 100! Nu har vi gåtans lösning. 100! Kineserna hade rätt utbildning för jobbet. Välkommen till 100% Proffs Academy, där byggproffs blir legender. 100!